är två av de kommunerna och varje kommun har sin egen borgmästare. Här i Haria håller man också en marknad, men den är inte alls lika stor som Teguises marknad. Den här marknaden hålls på lördagsmorgon och hela marknaden får plats på en Haria. Och då är det mest frukt och grönt. Färsk frukt, första grönsaker från de lokala bönderna som man kan köpa här. Smycken också och lite handgjorda kläder och lite andra bröd och godsaker. I det här huset vi har nu på vänster sida med de gråa pelarna, här har vi Harias borgmästare. Слева здесь сидит как мэр города. Här har vi också den här stora vattentanken. Вот в этом здании, да? А вон мы видим мэра только что, он просидел. Он нам помахал ручкой в кепке такой, как Лужков. Nu får ni inte blinka gott folk, för nu är det stora torget slut. Так, что еще говорит? Или ничего не говорит? Большая och här inne på höger sida under träden, det är här man håller marknaden på lördagsmorgon. Och längst bort har vi kyrkan. Это помощник мэра. Здесь обычно, говорит, проходит базар. Ага. Тусовки в субботу. Да. Да. Ну, смотри, у него для этих, видишь? Для детей. Для скейтбордистов даже в такой деревне они делают. Да. Так, в общем, друзья, проезжаем мы эту деревню Хария. Находимся на острове Ланзарот, Канарские острова. Смотрите Анзор ТВ, двигаемся в Голливуд, солнечную Калифорнию.